Kan stå lite mer till vänster då så att det blir mer jämnt. Ja. Och så kanske vinkla ut då. Fast vänta, ville du inte åt höger innan? Då borde du jämna ut sen nu. Japp. Blir det ännu värre nu eller? Snygg landning. Weight reduction. Kanske. Så får vi lyfta det. Nu ser det ut att gå riktigt bra. Det blir ju bara bättre och bättre. Snyggt. Nej, den var inte riktigt hel, va? Sist jag kollade så var det inte en sån hopfällbå. Nej. Perfekt. Så.